Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike Testar. Idag tänkte jag testa en sån här. Jag visar den. Här kommer han. En sån här. En italiensk pizza. Det som står där. Den langa pussicotto, någonting gotto fungi. Jag vet inte fan, men det är i alla fall. Jag har ju kollat upp det. Det är kort skinka och svamp ska det betyda i alla fall. Om man kan italienska. Men vi tar och öppnar den och kollar. Så där. Då ska vi se. Jag har förvärmt ugnen till 225 grader. Plocka ut den och plasten med. Jag tar en sax istället och klipper upp han. Det är lättare än att hålla på och kladda med något. Och det är en tjock botten på den här, verkar det som. Så där. Och en liten klocka. 10 minuter. Så där. Nu lägger vi den här så. Då slänger vi in den i ugnen. Och så får vi ta väck starten. Och ska du varmluften. Se vad fan gör den. Där har vi den. Så. Då kör vi den i 10 minuter. Då ska vi se. Japp. 33 sekunder kvar. Sen ska petsan vara färdig. Lite grytlappar så att man bränner sig. Den saxen kan vi lägga ner. Då ska vi se. 14, 13, 12. Ja, det börjar närma sig. Fem sekunder kvar. Vidare. 3, 2, 1. Pip! Då ska vi se hur pizzan är här inne. Stäng av den jävla blåsten. Så. Jo då. Det ser ju rätt så vettigt ut. Jag ska lägga upp den på en. Har vi. Den sitter. Ska vi få över den dit. Kapa upp den lite grann. Se om det fungerar med en sån här. Eller man får ta en riktig sag, en riktig kniv. Men både fungerar med de här. Riktigt varm är den. Så vi tar och bär bort den till bordet. Så det. Nu är det väl antagligen så jäkla varm så jag vill gå knappt och äta väl. Den får väl lugna ner sig lite medan jag häller upp.
Jag kan ju berätta lite grann om det i alla fall. Det är då tomat, ost, kokskinka och svamp. Och jag köpte den på Willys och hittade denna deodorant. Och den var billig. Den gick inte mer på 29 spänn. Så att mängden dömma så är det ju bra pris. Men sen är det bara frågan om den smakar gott också. Och på kartongen stod det var krispiga kanter. Och det stämmer. Det är de. De är hårda. Det är väl allt som stod där i princip. Så vi får se. Varm. Ja, så länge verkar den vara helt okej. Faktiskt god smak för en gångs skull. Och med tanke på priset så är det ju helt okej. Tycker denna är faktiskt lite saftigare än grandiosan. Och den är ändå dyrare än den rackaren. Ligger på över 40 spänn någonting. Men vad händer om man förädlar den med lite god vitlöksdressing? Lägger på en sträng. Gjorde inte saker sämre, kan man ju säga. Var gott med lite vitlöksdressing.
Men den var faktiskt riktigt god den här. Och nu har den till och med blivit svalare med, så nu kan man äta den normalt. Rätt lagom med ingredienser som är på den. Pizzan är då på 300 gram. Ja. Alldeles lagom middag och mellanmål. Ja, vad tyckte jag då helheten om den här pizzan med kokt skinka och svamp ifrån Garant. Jag tyckte den var skitgod. Med tanke på att både smaken, priset och hur den var och allting, så det är lätt 10 poäng utav 10 möjliga för 30 kronor. Jag hade räknat något mycket sämre. Mycket, mycket sämre. Vad får man för 30 spänn idag? Och jag tyckte den var godare än de andra. Vad nu de hette igen? Ta bort om jag vet inte hur duktig jag är. Ha! Ja, den pizza jag nämnde innan. Som kostade 40 någonting. Grandiosa. Ja, där kommer igen. De är torra. Tunna, smakar inte så mycket tycker jag. Och då kostar över 40 spänn. Så att den är helt okej för 30 spänn. Så att ser ni den i disken på Willys, så kan jag väl rekommendera denna. Men som sagt, 10 poäng av 10 möjliga.
Vi får det riktigt, riktigt gott, så ses vi i en annan video. Tjingeling!